2532 visar att x är lika med 7,5 är en lösning till exponentiella ekvationen 2600 multiplicerar med 1,06 upphöjt till x är lika med 4025. Kan man göra det med graf om man vill, men det bästa är att ni ska berätta att vi har vänsterled är lika med högerled. Vi testar först vänsterled. Så har vi 2600. Det är 2600. Multiplicerar vi 1,06 upphöjt till x är lika med. Om man använder miniräknare så har man, jag visar det också. Så har man 2600 multiplicerar med 1,06 upphöjt till 7,5. Så ni ser där att 0,1 skulle skriva 7,5 där ju. Ska ta bort den. Nej, det gick inte. Så, nej. 7,5 ska det vara. 7,5. Och då får man 4025,01. Er bok säger att ja, 4025 som är vänsterled är samma som 4025 som är högerled. Man är så noga nere i 2 minuter. Jag skulle inte acceptera den att de är lika. Därför de är inte lika. De är inte lika. Så jag skulle inte säga det. Men er bok säger att det är det. Så det är en lösning. Men det beror på hur mycket noggrant är er lärare. Men jag skulle inte acceptera det. De är inte lika. Så jag skulle skriva här. Det är inte lösning. Var är jag med? Där är jag. Så jag skulle göra vänsterled är inte lika med högerled. X 7,5 är ej lösning. Men om er lärare inte är så noga, det är okej för honom. Det är okej. Inga problem alls.